Här ska jag i A bryta ut minus 1 ur täljaren. Så jag gör ett divisionsstreck här och jag skriver min nämnare. Och så skriver jag det jag ska bryta ut, alltså minus 1 och en parentes. Om jag nu bryter ut en minus 1 och skriver på det här sättet, då ska ju resultatet när jag multiplicerar in minus 1 tillbaks in i parentesen bli det här 2 minus x. Och om jag har minus 1 och ska multiplicera det med någonting och jag vill ha resultatet 2, då måste jag multiplicera med ett negativt tal. För ett negativt tal multiplicerat med ett negativt tal, det blir ju positivt. Så jag måste ha minus 2 där. Och för att få minus 1 här så måste jag multiplicera med ett positivt tal. För ett negativt tal multiplicerat med ett positivt tal, det blir negativt. Så jag får multiplicera med plus x. Och om ni då tittar på det jag har från början och det jag får här som resultat när jag bryter ut minus 1, så ser ni att siffrorna blir ju de samma. 2, 2, x och x. Men är tvåan positiv, då blir tvåan negativ. Och är x:et negativt så blir x:et positivt här. Så den kunskapen kan jag använda mig på B-uppgiften och lösa den lite snabbare. Sådär. Jag ska bryta ut ett minus 1. Så jag skriver minus 1 parentes. Och sen så byter jag. Det här är ett positivt tal, alltså blir det negativt. Det där är ett negativt tal, då ska det bli positivt 2x. Och det där är negativt, då ska det bli positivt. Sådär. Så där har jag lösningen för B.